Vi stannet på pappa. Pappa er på Syskland. Og sen han satt i datarommet når han var 15, tror jeg. Satt han og lyssnet, så sa han så, pappa, titta her, jättebra musik. Ja, vad är det för något? Det är något som heter Bob Dylan. Jag hade aldrig sagt det, jag hade aldrig spelat det. När vi bodde utomlands hade jag aldrig spelat en låt utav Dylan för Alex. Hittade han upp helt själv. Sa han till mig liksom, det här är bra, det ska du lyssna på. Det är märkligt. Yeah.